Ringnat. Uff, här är Jannik på ett liv, hon är rädd för klaner. Ja. Jag försöker inte ge. Ska du tända så här snart? Oj, den rör sig, den rör sig, den ligger någonstans. Ser du det som ljud? Kommer den? Vi springer förbi den. Ja, finnar den. Ta det först. Ett, två. Thank you.
på om det var jag. Det är greven. Sitter fast på va? Åh fy fan. Oh, no.